Elsa här från Elsas bokhylla. Ikväll får vi ju reda på vilka som får Augustpriset. Och som ni kanske vet eller inte vet så är jag ju Augustambassadör för kategorin bästa svenska skönlitterära bok i år. Så jag har november månad gick ut på att läsa alla de här nominerade i den kategorin för att sen få någon slags hum om vad det är för böcker som är nominerade men också vem som kanske skulle kunna tänka sig att vinna. Jag har läst alla böcker förutom en och jag tänkte jag ska prata om dem utifrån vad jag tycker och tänker och sen avslutar jag med den jag, eller jag kommer avsluta den här videon med att gissa på vinnaren, vilken jag tror kommer vinna. Men vi går igenom dem en och en och så får vi se vad jag tycker helt enkelt. Vi kör igång. Jag kanske måste också förvarna att den här videon kanske innehåller lite så här unpopular opinion. För att jag är inte så där jätteimponerad märker jag när jag tittar. Alltså när jag... Ja. Bara så ni vet. Den första boken jag tog mig an var en bok som jag faktiskt också velat läsa länge och som jag var nyfiken på. Jag började lyssna på den för att jag inte hade fått böckerna än och så jag passade på att lyssna på den innan jag fick boken. Jag pratar om Jag ser allt du gör av Annika Norling. Det här är en novellsamling av Annika om olika människoöden, udda människor, om längtan, om sorg och liksom där. Jag vet inte hur många noveller det innehåller, men kanske 9 stycken. Ja. Jag lyssnade på den som sagt och jag upplevde att den var jättebra inläst, eller uppläst om man ska säga. Men det är det här med novellsamlingar. Vissa är ju bättre än andra. Vissa noveller är fullpottade tror jag. Jag tyckte var en eller två stycken som var riktigt bra som jag fortfarande än idag tänker på. Medan andra har jag glömt bort. Inte för att de är dåliga men för att jag inte känner mig engagerad. Och vissa tyckte jag faktiskt inte ens var bra. Jag tror att jag till slut gav den här en 3. Men funderar på hur svårt det är att ge ett pris till en novellsamling. För att novellsamlingen är ju lite, det är olika. Men språket är ju detsamma. Jag måste vara ärlig, vissa gånger känns det som att det var ett barn som skrev det på ett väldigt korthugget sätt var det också. Och vissa meningar, formuleringar var... Wow, vilka vackra. Men det bästa jag tyckte var skildringen av människorna. Insikten som liksom författaren Annika hade liksom när hon berättade om olika känslor, olika livsöden. Så jag gav den här en stark 3 och är glad att jag läste den här verkligen, det måste jag säga. Den andra boken jag tog mig an var den andra boken som jag verkligen var nyfiken på. Jag tror att det här var det mesta jag var mest, alltså jag var mest nyfiken på den här boken. Jag blev väldigt fascinerad, men blev lite besviken också. Jag pratar om Jordlöparens bok om natur, konst och människor av Thomas Tidholm. Jordlöparens bok är en samling små dikter om naturen, om människans relation till naturen, om kan vi försonas med naturen, väldigt kärleksfullt, liksom en kärleksförklaring till naturen, måste jag säga. Vissa dikter eller tankar var så vackra att jag var tvungen att läsa om dem, medan vissa var lite tråkigare eller lite torrare om man ska säga så. Och vissa var fyllda med någon slags liten fakta som gjorde det intressant. Jag tror att jag hade en annan slags förväntning på den här boken. Jag förväntade mig lite mer fakta i de här tankarna. Lite mer kunskap om de här olika djuren och naturens olika gångar. Sådär, som gjorde att jag blev lite besviken på den. Men det som gör att jag inte blev så jättetaggad på den. Alltså jag blev ju taggad läsare men som jag gjorde att jag... Jag blev lite besviken var nog helt enkelt att den är så dyster. Jag upplever inte någon framtidstro till den här, eller från författaren. Det gjorde att jag blev lite, ja, jag har vacklat med den. Jag tror att jag gav den en 2 på Goodreads. Skulle nog säga 2,5 för
så dåligt var det inte. För jag gick och tillbaka och läste vissa. Men jag upplevde att jag hade fått lite mer hopp för någon slags framtidstro, hopp eller någonting. Och lite mer fakta i de här tankarna. Så hade det nog blivit en full pott trea liksom. Men nu 2,5 tror jag. Tredje boken jag tog mig an var den här boken. Minnestrådar av Carola Hansson. I minnestrådar får vi lära känna 3 stycken ungdomar, judiska ungdomar som bor i Tyskland. Men som skickas hit till Sverige, någonstans utanför Falun. För att plugga typ. Och sen så blir det andra, så startar andra världskriget och de lever i exil här i Sverige. Jag hade ganska höga förväntningar på den här boken. Eller jag tycker om och tycker att det är väldigt viktigt att läsa böcker om andra världskriget. Så jag såg fram emot att läsa den just på grund av att jag ville lära mig mer och få ta del av. Men det är viktigt tycker jag att läsa om andra världskriget helt enkelt. Tyvärr så funkar inte den här boken för mig. Språket var alldeles för omständigt. Och sen så handlade det om att det finns ett jag i den här boken som träffar en av de här ungdomarna som då är en gammal dam nu då. Som berättar om sin tid, om hur de hamnade i Sverige, hur det gick till. Men man får inte veta någonting om bakgrunden, man kastas in i berättelsen utan att riktigt förstå vad det är. Sakta men säkert får man förstå att jaget i boken letar efter en ingift faster. Men sen glöms det bort och vi pratar om någonting helt och vi får ta del av de här 3 ungdomarna istället. Det är väldigt för många lösa trådar helt enkelt. Jag förstår inte. Och språket är väldigt omständigt, tyvärr. Jag tyckte om de delarna som då den här damen berättade om barndomen i Tyskland. Om hur andra världskriget eller hur nazismen sakta men säkert tog fart. Tyckte jag var väldigt bra och intressant. Men resten, nej, det funkade inte för mig. Jag gav den här en 2. Ja, tyvärr. Ingen bok för mig. Sen var det dags för den här boken. Splendor av Stefan Lindberg. Här har vi autofiktionens deluxe, verkligen. Tyckte jag. Stefan i den här boken träffar en man som kallar sig för Splendor. Och han har han börjar prata om en sekt, paradiset tror jag han heter. Och sakta men säkert, ju mer Stefan får veta mer om den här Splendor och hans bakgrund och om paradiset så börjar saker och ting i hans förflutna bubbla upp, eller man ska säga. Jag älskar ju, det finns ju liksom någon slags surrealism i den här boken, det finns någon slags, den är surrealistisk, den är mystisk och sådär. Så jag såg fram emot den och läste den här. Samma här, det gick inte hela vägen för mig. Det började bra. Stundtals tog berättelsen fart. Och jag bara, yes, nu händer någonting. Nu är det jätteintressant. Och började sluka. Men sen så tragglade liksom. Det var väldigt mycket sån här. Det var ingen. Jag visste aldrig liksom vad jag skulle känna och tycka. För det gick. Ja, men ena stunden tyckte jag om berättelsen. Andra stunden fattade den inte. Tredje stunden var det för mycket detaljer som inte har någonting med det här att göra. Det var väldigt rörigt välskriven dock, det var den. Samtidigt som jag hade svårt för huvudpersonen. 2 gav jag den här. Det var nära till en 3, men det blev för mycket hit och dit. Det blev för mycket. En 2 blev det. Sen har vi ju de här 2 tegelstenarna kvar. Jag ska vara ärlig och säga att den boken jag inte hann läsa ut, och det gjorde, jag hann inte läsa ut den med flit om man säger så. Jag tror jag ska börja prata med den först, för det är den tyngsta av dem, eller ja, vad ska jag säga. Jag pratar om Renegator av Claes Östergren. Renegator är ju en tredje bok i en trilogi, avslutande delen i en trilogi. Och här är det samma sak tycker jag med Annikas bok, där med novellsamlingen. Hur det är så svårt tycker jag att ge ett pris till liksom en bok i en serie som är avslutande delen och inte hela serien. När man inte har, förstår ni hur jag tänker?
Men jag läste inte ut den. Jag valde att lyssna på det för att kunna läsa den andra tegelstenen. Så jag hade de två böckerna på gång samtidigt. Inte samtidigt, men ni förstår vad jag menar. Jag ville läsa så pass mycket att jag fick ett hum om språket. Jag fick hum om berättelsen. Jag fick liksom hum om själva författarskapet. Och det upplevde jag att jag fick. Positivt överraskad. Jag visste inte riktigt vad jag skulle... Jag förstod inte riktigt vad den handlar om heller, om jag ska vara ärlig. Det enda jag vet är den sista delen och att man får följa med, det är spion, det är vapenhärva och det är spion och det är dittan och dattan. Ja, det är lite så, jag har så svårt att förstå vad den handlar om. Vart jag letar så, ja, vad handlar den här trilogin om egentligen? I alla fall, jag blev i alla fall positivt överraskad av språket. Det var detaljerikt på ett sätt som gjorde att det inte var tråkigt. Det var fylld med miljöbeskrivningar. Jag tyckte om den här boken, men valde att inte läsa klart det, för att jag tror faktiskt att jag vill börja om läsa första boken. Så jag kan inte bedöma den här boken, jag kan inte ge den ett betyg, så jag gör inte det. Förutom att jag jag tyckte om den. Det var spännande bara, helt enkelt. Jag behöver nog det, lite förvirrande var den också. Jag behöver nog börja om från början, men språket var... Men det var finemang. Det var det. Nu kommer vi till sista boken. Och tegelspel nummer 2. Och den läste jag ut helt. Jag började lyssna på den. Och sen läste jag den. Jag pratade såklart om Samlade verk av Lydia Sandgren. Som sagt, jag började lyssna på den. Den är bättre när man läser den faktiskt. Den är jättebra uppläst eller inläst. Väldigt bra så. Men jag kände mig mycket mer närmare boken och närmare berättelserna och karaktärerna när jag fick hålla i den och läsa. Här får vi följa med Rakel och Rakels pappa Martin. Vi är mitt uppe i deras barn, Martin, pappan då, barndomskompis Gustav ska ha en utställning och han har målat av Martins fru och Rakels mamma. Men hon har ju spårlöst försvunnen. Så vi får följa med Martin och Gustav och Rebecca, tror hon heter, va? Mamman. Ja. Hur de först möttes och hur de här trion blev den här trion och till fram tills att de får sina barn och fram och till att sen att de försvinner spårlöst. Sen får vi följa med Rakel och hennes liksom strävan efter att veta vad det är som har hänt hennes mamma. Så det är olika. Den här boken är extremt hyllad. Jag har sett den överallt. Den är väldigt, väldigt populär. Vilket gjorde att jag blev lite förvånad när den blev nominerad. Är den inte för populär? I alla fall. Jag tror inte att jag är lika frälst som alla andra är. Men jag förstår definitivt varför den här är nominerad. Den är otroligt välskriven. Jag är jätteimponerad av Lydias klarsynthet, hennes sätt att beskriva och skildra de här karaktärerna. Man känner dem. Jag köper liksom jag köper allt de säger och gör och jag är så himla imponerad av hennes författarskap. Det här är vilken debut, alltså hjälp. Med det sagt så tycker jag att jag tyckte inte om karaktärerna. De var inte riktigt så här, jag tyckte inte om dem jättemycket. Och jag har inga problem med att inte tycka om karaktärer, så det var inte det som var problemet. Men mitt problem var att både karaktärerna ibland och själva texten kändes så pretentiöst. Det är liksom, mycket av sakerna gick över huvudet på mig. Som vanligt, alltså jag bryr mig inte om jag inte förstår allting, det stör mig inte. Men när man har en bok i den här längden och det blir för mycket så här... Sådana personer som bara är så himla fina och jätteintellektuella och akademiker. Och man blir lite bara blö. Man får lite... Jag får så här, jag måste lägga ifrån mig den här och så måste jag typ gå och titta på typ sen och... Ja, men du vet, ni vet, bara något lättsamt. Ge mig en Disney-film på det här. Så det var liksom det. Men jag tycker om att det var också så samtidigt. För det är inte varken författaren eller karaktärerna eller bokens fel att jag inte hänger med. Det är ju mitt eget fel. Men det blev för mycket. Den är för tjock. Sen, jag gav den en 3. Den låg nästan på en 4 till slutet. Sen kom slutet och den bara... Nej. Hur vågar du sluta? Hur vågar du? Efter 500 miljoner sidor.
och det här engagemanget som jag har gett dina karaktärer som du har skapat, och så ger du mig det slutet. Ni som vet, ni vet, ni som har sett min förra video där jag pratar om 5 saker jag inte gillar kommer förstå, men en trea, en stark trea fick den här boken. Vilken debut. Jag är jätteimponerad av både språket och storytellingen. Men också så här. Ja. Så där, här har vi dem. Ska vi se. Ser ni? Så. Och så. Och så. Här har vi dem nominerade till årets Augustpris 2020 i kategorin bästa svenska skönlitterära bok. Jag har läst dem allihopa, typ. Och var kanske inte så där jätteimponerad i år, men. Och nu är frågan, vem tar det här ikväll? Vem får den här, vem får ta hem August? Jag tror ju att det står mellan Jag ser allt du gör av Annika Norling och Lydia Sandgrens samlade verk. Jag tror att det står mellan de två. Och om jag får bestämma, om jag skulle hoppas, så tror jag på samlade verk. För att rent litterärt är det här en extremt välskriven och den är fantastisk på det sättet att den, jag är jätteimponerad av researchen, av insikten som Lydia har i den här, bara, inte bara förlagsvärlden, men konstnär och den här, hela här sfär, att hon har sån pricksäkerhet. Även om jag kanske inte tyckte att den var liksom en fullpottare, så förstår jag hypen och den förtjänar det och den är läsvärd. Den är verkligen läsvärd trots slutet, men den är läsvärd. Så jag hoppas ju på den här, men jag tror att det står mellan de här två. Jag hoppas inte att jag var alldeles för negativ, men vad tycker ni om de här nominerade? Har ni läst någon av dem? Och vem tror ni kommer att ta hem det här? Och vem vill ni ta hem det här? Låt oss diskutera det, så får vi se vad som händer ikväll. Men prata med mig i kommentarsfältet så hörs vi där. Glöm inte att ge mig en tumme upp och prenumerera gärna på min kanal om du inte redan gör det. Annars så syns vi nästa vecka, måndag. Och sen så får vi väl hålla tummarna att rätt bok vinner. Ha det så bra. Hej då!